Jag heter Christopher Kingdom. Jag är vd och medgrundare till Happy Landlord. Det spelteknologiföretag som har utvecklat Adventurebox. Skulle jag vilja börja med en fråga. Jag vet inte hur många som spelar datorspel här, men tänk att ni tyckte om att spela datorspel. Skulle ni då helst spela ett datorspel gjort av någon farbror på ett företag? Eller ett datorspel som en kompis hade gjort? Adventurebox gör det enkelt och roligt att göra egna datorspel och att dela de här spelen med kompisar på internet så att man kan spela varandras spel. Det här har på sätt och vis skett inom musik- och filmbranschen redan. Spotify har ju helt i grunden förändrat hur musikbranschen fungerar idag i och med att det är så lätt att lägga upp egen musik och dela med andra. Och YouTube har på samma sätt förändrat filmbranschen, där barn idag inte tittar på TV utan de tittar på YouTube och de tittar på program som andra barn har gjort. Så att vi jobbar på att förändra datorspelsbranschen på samma sätt som YouTube har förändrat filmbranschen och som Spotify har förändrat musikbranschen. Då så, jag ska berätta 6 saker för er här under några minuter. Det första jag ska prata om är våra kunder. Över 35 000 kunder som har gjort 13 000 spel. Sen kommer jag berätta lite om det väldigt framgångsrika spelet Minecraft som har sålt 140 miljoner ex och har fortfarande över 70 miljoner aktiva användare. Hur vi kan använda Minecrafts kundkrets för att komma snabbt till marknaden och speciellt med hjälp av YouTubers som jag ska berätta mer om vilka de är. Men människor som når ut väldigt långt bland ungdomar. Och jag kommer berätta om hur vi skapar en plattform där ungdomar kan tjäna egna pengar på att göra datorspel. Sen kommer jag presentera vårt team, vår styrelse och så kommer jag berätta lite om vårt patent. Så vårt blockerande patent för många stora spelföretag. Och hur vi kan tjäna pengar på även tekniklicensiering. Då så här ser våra kunder ut. De är typiskt 8-15 år gamla. Finns huvudsakligen i Nordeuropa och Nordamerika. Och det beror på att vi har börjat med att använda engelska. Nu har vi börjat översätta till andra språk, men vi har kört på engelska till början. Och de här kunderna, de tycker om att spela Minecraft och de tycker om att titta på YouTube. Så här ser jag på en stor del av nöjesbranschen. Vi pratar om film, musik och spel. Då finns det plattformar idag på nätet där man kan få film, musik och spel gjorda av proffs. Så vill du se en proffsfilm, då går du till Netflix och tittar på senaste Hollywoodfilmen. Vill du ha proffsgjord musik, då går du till Spotify. Och vill du ha ett proffsgjort spel, då går du till Steam och laddar ner ett spel. Men vill du se något som en amatör har gjort, kanske en specialist i hur du lagar en Volvo Amazon, har lagt upp en film om hur man lagar Volvo Amazon, ja, då går du till YouTube och tittar på amatörinnehåll. Soundcloud är ju en svensk firma i Berlin som försöker bli delningsplattformen för amatörskapad musik. Och vi, lilla svenska Adventurebox, vi vill bli den globalt dominerande plattformen för att dela konsumentgjorda spel. Det här är ju en fullkomligt enorm marknadsposition. Jag ska berätta hur stor den är. Vi ser om jag kommer framåt här. Spel är ungefär 3 gånger större än film redan. Och det gapet växer. Tittar man på just YouTube som ägs av Google, så vi får inte deras siffror, men man har räknat på det. Någonstans mellan 4 och 9 miljarder dollar per år tjänar YouTube. De har 1,3 miljarder användare. Och varje dag så ses det en YouTube-film 5 miljarder gånger. Tittar man på Hollywood Box Office så drar man in 38 miljarder dollar per år på film. Men spel säljs för 114 miljarder dollar per år. Mer än 3 gånger mer än film. Det finns 1,9 miljarder människor som spelar datorspel runt om i världen. Och ungefär 1 timme per dag i snitt lägger ungdomar på att spela datorspel. Så spel, en plattform för att dela spel,
skulle vara 3 gånger större än YouTube. Alltså 3 gånger 4-9 miljarder dollar idag. Varför är då denna gigantiska marknadsmöjlighet fortfarande ledig och öppen? Jo, det är så att om du vill göra en film som du delar på YouTube, då kan du använda din mobiltelefon. Spela in en film, ladda upp på YouTube. Klar. Att göra musik och dela på nätet är också ganska enkelt idag. Det finns en massa verktyg som man kan göra musik med, även om man inte är så bra på att göra musik, som hjälper dig mycket. Men ett verktyg som låter konsumenter skapa egna datorspel som de kan dela på nätet, det finns inte. Det är det vi har byggt. Och dessutom så har vi tagit patent på det. Jag kan förklara sen i pausen i mer detalj, men vi har en speciell 3D-modelleringsteknik som vi har fått att fungera i en online-lösning. Det är en massa detaljer kring tekniken och patenten, men det här är blockerande för många stora företag som till exempel Microsoft, så det kan vara intresse. Det är också så att när jag började med datorer, då köpte man datorprogram på bok och så fick man skriva in dem i datorn själv. Och sen så har det ju kommit, man köper CD-skivor. Länge har det varit nu så att man laddar ner datorprogrammen. Man går till någon sajt och laddar ner datorprogrammen. Men de senaste åren så har det där blivit gammaldags med att ladda ner. För att det är nämligen så att 60-80% av människor nu för din vill inte gärna ladda ner. Man sitter på jobbdatorn eller på skoldatorn och man får inte ladda ner där, det går inte. Eller att man är rädd att det ska komma ett virus eller det tar för lång tid att ladda ner. Så det som har hänt inom nästan alla branscher är att man håller på med något som man kallar streaming. Det vill säga att man behöver inte ladda ner någonting. Utan man klickar på en länk i sin webbläsare och så börjar man använda den tjänst man vill ha med en gång. Så till exempel på Netflix så tittar man på film. Så streamas det heter det. Eller även med YouTube, om du ska titta på en YouTube-film så behöver du inte först ladda ner filmen, sen öppna ditt filmprogram och öppna filmfilen, utan du klickar direkt på den filmen du vill se och så tittar du på den med en gång. Så att det underlättar väldigt mycket för användarna att slippa det här steget med att ladda ner. Det finns 2 saker som inte har laddats ner de senaste åren, och det är just datorspel och det är appar till mobiltelefoner. Och i bägge fallen så har skälet varit prestanda. Bredbandet har varit för långsamt och processorerna har inte orkat med. Spelar man ju realtid. När man skjuter så vill man att skottet ska gå med en gång, inte några sekunder senare. Och mobiltelefoner har ju varit små och kraftlösa. Men nu så blir det så att även mobila appar sedan i våras blir streamade. De laddas inte heller ner. Och på den stora spelmässan i Los Angeles i juni så var industrin helt överens om att nästa trend för datorspel är att de ska inte laddas ner heller, de ska streamas. Och att jag pratar så mycket om det här förstås är att för oss som en delningsplattform så är det väldigt viktigt att det är enkelt för våra användare att dela sina spel med sina kompisar. Det är också så att vår produkt fungerar på datorer men också på mobiltelefoner, så jag vill bara visa en bild på det. Nu så att det finns ju alltid konkurrenter på något sätt. Så att det här med att barn vill ju väldigt gärna göra egna datorspel. När man spenderar så mycket tid med att leka med datorspel så är det ju lite begränsat om man bara kan spela eller leka andras lekar. Man vill ju kunna hitta på egna spel också. Så därför har det funnits företag som har försökt skapa sådana här verktyg som barn kan göra egna datorspel med. Men vad de har gemensamt allihopa är att de är nedladdade. Och vad det betyder är att om du har gjort ett spel på din dator, då finns spelet på din dator. Och det är ju roligt för dig. Men om du vill spela det med någon kompis så får de komma hem till dig och spela då. Eller som möjligen så får de köpa samma spelskaparprogram som du har köpt och så kan du skicka över filen till dem. Men det är väldigt svårt att dela ett spel som du har gjort på din egen dator. Så där är vi unika i att vi finns som en streamad lösning. De konkurrenterna som finns här, RPG Maker, kom redan 98 i Japan och är nästan 3D, sorts mellanting mellan 2D och 3D. Kostar 70-80 dollar att köpa.
Kogalma är ett litet danskt företag som inte har sin egen teknologi utan bygger på en annan spelmotor. Och sen finns Roblox. Roblox är den stora stjärnan. De började redan 2004. 2014 hade de fått upp farten och hade 4 miljoner aktiva användare och tjänade 40 miljoner dollar. Så ungefär 10 dollar per år och aktiva användare. Och nu har de passerat 200 miljoner aktiva användare. Jag träffade huvudägaren till Roblox i San Francisco i februari och gratulerade honom till framgången. Och så retades jag lite grann också, så sa jag att det där 200 miljoner är ju fantastiskt. Men du vet, YouTube, de har ju 5 miljarder visningar per dag. Och då är ju 200 miljoner besökare per månad inte så mycket. Och det är också så att om man vill ha en tjänst som alla använder, då kan man inte ha den här barriären att man först måste ladda ner program. YouTube hade inte varit så stort som det idag om man haft den barriären. Nu ska jag visa lite siffror om hur det går till att sälja vår tjänst och hur den når ut till våra kunder. Det här är Steve Blanks bild från Berkeley. Men att sälja online, det handlar om att först få kunder, sen behålla kunderna och sen få dem att köpa mera. I vårt fall så, ska jag gå in genom varje steg här, så har vi några unika sätt att nå ut till våra kunder på. Det finns ju så mycket brus där ute, så det finns så många saker som vill ha din uppmärksamhet. Och vi använder alla vanliga sätt att sälja online på. Men vi har två unika sätt. Det ena sättet är att det finns många vad man kallar webbspelsdistributörer. Webbsidor dit barn går idag för att spela gratis datorspel. Sådana, ett 60-tal sidor har vi listat som kan ha 20-40 miljoner besökare varje månad. På de här sidorna så ligger idag spel gjorda av datorspelsutvecklare. Men de här webbsidorna har börjat distribuera våra spel som våra barn, våra kunder har gjort. Så att spel som görs med Adventurebox har en sån kvalitet att de inte går att skilja från proffsgjorda spel och de här sajterna som distribuerar våra spel. Så jag ska visa lite siffror om det snart. Men det allra mest spännande, det är, jag nämnde i början här att våra kunder tycker om Minecraft. Minecraft är som Lego. Man bygger Lego fast man bygger i datorn istället. Många bygger väldigt fina saker. Och man har byggt något väldigt fint, vill man ju gärna visa upp det för andra. Men då var det ju där med att Minecraft är nedladdat, så det du har byggt det finns på din dator. Hur ska du kunna visa det för någon annan? Det vanligaste folk gör då är att de gör en film på sin skärm av det som finns på sin datorskärm och så går de runt i sitt Minecraft-spel och så visar de upp det de har byggt. Perfekt kopia på Vita huset. Och sen lägger de upp den här filmen på YouTube och sådana filmer har blivit en sån enorm hit på YouTube att Minecraft-filmer ses 4,3 miljarder gånger per månad på YouTube. En 1/30 av allt som ses på YouTube är Minecraft-filmer. 3 av de 15 största profilerna inom datorspelsfilmer fokuserar på Minecraft. En del av de här som gör såna här Minecraft-filmer är stora profiler. Den här katten här, Stampy Cat, det är egentligen en engelsk kille som är 23 år och heter Joseph. Han får varje vecka 50 miljoner visningar av sina filmer. Vi jobbar även med två killar i Sverige, UFO och Softis kallar de sig för, tillsammans Dual D Gaming. De gör filmer på svenska. De har 2 miljoner abonnenter som tittar på deras filmer. Och de här är idoler. Träffar man de här människorna på en konferens, spelmässa, då har de 50 människor som går efter dem, ungefär som Beatles. Och den vanligaste frågan de får är: kan inte jag få en kopia på din Minecraft-värld? Det ser så roligt ut när du springer runt och leker i den. Jag vill också leka den. Men det är klart, det de har byggt och som de använder i alla sina filmer, det kan de inte dela med sig hur som helst. För att då kommer andra användare bygga om det och göra någonting olämpligt. Det är liksom deras värde. Men eftersom vi bygger på samma 3D-princip som Minecraft, så kan vi ladda upp. Vi kan läsa Minecrafts filformat och bygga likadana modeller i vår 3D-motor. Och då är det så att de är numera i servern och de är online och det är lätt att dela dem.
Så att de här YouTube-profilerna, de får en som gubbe av oss som är en 32 gånger mer högupplöst version av sin Minecraft-gubbe. De ställer ut gubben i sin värld, ger gubben dialog och beteenden och sen gör de en film som de kan länka till där de säger: hej fans, nu kan ni för första gången besöka min värld. Klicka på det här. Och så när barnen klickar där så kommer de till sin idols värld och så träffar de sin idols karaktär där och kan leka med den. 4,3 miljarder ljus per månad. Det är ett bra sätt att få besökare till vår sida. Vi har byggt teknik väldigt länge. Att göra saker enkelt är svårt. Men vi har hela tiden legat ute på öppna på nätet så vi har fått testanvända. Men sen början på september så har vi faktiskt börjat marknadsföra lite grann. Och vad vi har gjort då är att vi har berättat för de här webbspelssajterna om några av de spelen som vi och våra barn har gjort med vår motor. Och vad som har hänt då är att vi brukade ha puttra på med mellan 50 och 100 användare som var inne per dag och byggde saker. Och det här är två senaste dagarna inte mer. Men det svänger uppåt, neråt, men det går stadigt uppåt. Så nu ligger det på runt 2000 inne per dag. Och då har vi valt ut 24 spel av 13 000 som vi har delat med 6 olika webbspelsdistributörer. Men vi har ju som sagt 13 000 spel nu, vi har snart många fler. Och det finns 60 webbspelsdistributörer som är stora och vi har börjat med några stycken av. Så här kan vi göra väldigt mycket mer av. Och vi har inte ännu slagit på det här med YouTubers. Så vi har ett avtal med dem här i Sverige och vi har ett avtal med några i England som vi tänkte på det. Det här är också oerhört roligt. Det finns en världscup för spel gjorda av indiespelutvecklare. Ett av de spelen som vi gjort med Venturebox, alltså vår konsumentspelmotor som barn kan använda, ett spel gjort med det, det är nominerat till indiespelpriset. Alltså i finalen och tävlar de bästa spel gjort av en indiespelutvecklare. Så det här är nog barn. Det är faktiskt, jag ska inte kalla det barn, men det är 24. Det är Emmy. Emmy har gjort det här spelet. Och hon tävlar mot professionella spelstudios som använder professionella spelutvecklingsverktyg. Och hon har gjort ett spel med vår konsumentspelmotor. Går inte att skilja från professionella spel. Det som är intressant också då, det är att när vi har fått besökare till vår sajt så vill vi att de ska registrera sig och bli registrerade användare. Och det är så 44% av nya besökare till vår sajt registrerar sig. Och då kan man jämföra det med appnedladdning. Att ladda ner en app på din telefon, det är det som är enklast att göra, det är enklare än att ladda ner något på datorn. Och det är ungefär 12% av folk som kommer till en app store som laddar ner appen. Så man kan säga att vi är 3,5 gånger mer effektiva där i att få besökare till vår sajt att bli kunder än vi hade varit om vi hade krävt en nedladdning. Det dyraste man gör i online business är att köpa marknadsföring. Och det här betyder att vi är alltså 3,5 gånger mer effektiva än vi hade varit om vi hade krävt nedladdning. Det är bevisade siffror nu, den trafiken vi har. Sen handlar det om att behålla kunderna. Och där är det så att ett mått inom spelbranschen som handlar om hur många kunder som stannar kvar är om man tar besökare per dag och så delar man det med besökare per månad. Och det har jag gjort här då. Så i februari så hade vi då 61 dagliga besökare och 1700 månatliga besökare. Det var bara 3,5% av besökarna som var där inne på daglig basis. Men nu så är det över 15%. Och det är då 1,5 tusen var det här för några dagar sedan. Nu är det över 2 tusen och ungefär 10 tusen per månad. Över 11% industrisnitt. Så 15% är redan bra. THQ Nordic nådde vid någon tidpunkt när de hade 2 hitspel, tror jag 26% gick de ut med pressrelease. Då är det best in class. Så vi jobbar åt det hållet. Målet är att vi ska komma upp över 20%. Och det är förstås de som inne och spelar dagligen, det är de som har störst chans att de handlar saker. I slutändan är det vi måste tjäna pengar också. Och det sätt vi tjänar pengar på, det är den modellen som är vanligast i spelindustrin idag. Det heter en freemium-modell, det betyder att allting är gratis till att börja med.
Men så finns det en valuta inuti spelet. I vårt fall Adventure Box Gold. Guld. Och du får guld gratis. Och du använder guld. Men sen kan det hända att de tar slut. Och då springer man till mamma eller pappa eller mormor eller morfar. Så säger man, kan inte ni köpa guld till mig? För att jag behöver den nya zeppelinaren i Adventure Box. Eller jag behöver det starkare svärdet. Det är själva grundmodellen. Sen finns det en abonnemangsmodell. Och det finns en reklammodell också innan du spelar ett gratis spel får du se en reklamfilm. De som betalar är ju mamma och pappa. Och mamma och pappa kan ju tycka att det är bättre att barnen ägnar sig åt någonting som är kreativt när man skapar spel. Än att de bara ägnar sig åt att konsumera. De kanske hellre vill att barnen lägger sin tid här än på en del andra spel. Sen är det ju också så att om du har gjort ett spel som du är stolt över, då vill du ju gärna att kompisarna ska spela det. Så det är klart att du gärna delar spelet med dina kompisar. Så det är ju ett väldigt bra sätt för oss att nå till kunder på. Vi bildade firman i maj 2014. Det är lite drygt 4 år sedan. Och vi har byggt mycket substans över åren. Vi började med att utveckla 3D-motorn. Och sen byggde vi ovanpå 3D-motorns kärna verktygen för att skapa och dela spel. Och nu har vi jobbat länge med att få det här helt buggfritt. Så för att det är mycket teknik och det blir mycket buggar och det är användningsproblem och vi har servicestabilitetsproblem. Vi har ordnat med det mesta på det här nu. Så att servrarna är stabila, de flesta buggarna är borta och många av användbarhetsproblemen har vi löst. Vi har använt de bästa experterna i världen på användbarhet i spel. Player Research i Brighton har skrivit 3 rapporter för oss som vi har använt oss av. Nu är vi i en ny fas. Första 3 avbockade klara. Vi börjar driva trafik. Vi börjar skala upp verksamheten. Lite roligt också, det här är Adventure Box på spanska. Så att vi har några språk i firman. Vi är ett ganska internationellt företag. Så vi börjar med de språken som ligger närmast till hands. Då, där vi har folk i firman som talar de här språken. Och sen kommer vi att översätta till andra språk där vi behöver etablera marknadsföringssamarbeten inom marknaderna. Som jag nämnde, vårt team är ganska internationellt. Det är också väldigt erfaret och kompetent. Efter att ha sagt det så börjar jag helt ödmjuk med mig själv. Jag har gått på KTH här i Stockholm och på Handels. Och tagit examen också faktiskt på bägge. Jag har varit med och sålt 5 startup-företag. 4 av dem var jag management i och den 5:e var mitt eget som jag startade och sålde för drygt 4 år sedan. Min kollega Cleo är en väldigt speciell person, är matematiker och programmerare och har byggt sina för detta chefarkitekt för ett finanstechbolag i Paris. Så att om de ringer och säger att någon har gjort något konstigt med ett kreditkort, då är det troligen Cleos kod som har varnat. Men för många år sedan så behövde Stanfords fysiker hjälp. De som har partikelacceleratorn i San Francisco. För när de sköt atomer på varandra så blev det så himla mycket data. Och krångligt för dem att ta till sig och titta på och sortera igenom all data. Så de ville ha det grafiskt representerat. Och Cleo var lite kändis i online-kretsar i open source community. Så de vände sig till Cleo. Så Cleo byggde den första 3D-motorn för Stanfords partikelaccelerator. Och version 3 och 4 är de som hör till vårt bolag. Dan Greening är en gammal bekant till mig. Jag har bott och jobbat i USA för Ericsson och då lärde jag känna Dan Greening. Dan Greening är doktor i datavetenskap från UCLA. Han har startat och sålt 3 bolag och gör vad han vill. Och det han tycker är roligast nu är Adventure Box. Han har investerat i bolaget, han satt i vår styrelse tidigare. Nu har han flyttat hem till mig. Så att han har börjat, till början med jobba han gratis. Men vi har snackat med Deloitte, de fixar ett arbetsvisa på 10 dagar. Så att vi behöver ge honom någon form av lön för att han ska få arbetsvisat. Men det blir mer symboliskt. Dimitri Sapelkin är från Sankt Petersburg. Han har jobbat med speldesign sedan 2005. För de största spelbolag i världen. Har jobbat med oss i ett år. Björn Knudsen har jag jobbat med sedan 2001. Han har varit utvecklingschef för 2 bolag som har sålts bägge 2.
Det senaste var Folk Mobile som såldes för 4 år sedan i Globe Touch i USA. Och liksom Dan så jobbar Björn gratis. I hans fall så får Björn betalt i aktier. Ska jag få tråna med knäna lite för att våra pengar ska räcka. Sen har jag Mariem också. Nu har vi börjat marknadsföra så vi har skaffat oss en marknadschef. Så Mariem har jobbat med sedan 2006 med online marketing. Och hon är även en föreläsare som utbildar i online marketing. Så att jag har ett fullkomligt fantastiskt team. Vi har några till, jag ska inte berätta om alla. Vi har också en styrelse som är ganska erfaren. Victor Wallin har suttit i valberedningen för Starbreeze och var med om den nya versionen som tog Starbreeze, det stora börsnoterade spelföretaget, från att vara en Primax-aktie till att vara en riktig succé. Lorraine Andresen var för detta den näst största ägaren av Cherry, ett bett som NetEnt, innan han sålde. Men Petra Adriana Hamberg, som ju fortfarande är den familjen som äger mest av Cherry, har investerat med oss också. Tobias Sjöqvist driver ett digitalt PR-bolag, så det är kompetens vi har glädje av att ha i styrelsen, som finns i Stockholm och New York. Han har varit i den branschen. Och kring alla de här personerna så finns en liten grupp av människor då från Starbreeze och Cherry och från Odyssey som heter, som har investerat. Då så, pengar. Fick ni vänta länge för pengarna här. Vi siktar på att, som en första delmål, att de 35 000 drygt kunder vi har idag ska bli 1 miljon. Om vi jämför med vår konkurrent Roblox så tjänar de ungefär $10 per år på månatligen aktiva användare. Så ifall vi är lite försiktiga i vår budget och säger att vi ska tjäna först $1.5 i snitt och sen 3,7 och till sist $5. Det är inte så kaxiga som du säger att vi också tjänar $10. Vi tjänar hälften så mycket. Det blir ändå ganska mycket pengar ganska snart. Man når ut till många människor online. Cost of sale här, det är inte mycket. Alltså. Det cost of sale, vi har lite servrar. Just nu är de gratis. Vi har fått 18 månader gratis servrar från IBM. De vill vara med i det här området. De sa alltså, IBM sa till mig att ni vet, Spotify kom till oss. Men vi var för kaxiga så vi missade Spotify. Vi vill inte missa er. Vi fick 18 månader gratis. Vi har en egen partner manager och hans chef sitter i ledningsgruppen för IBM Sverige. Vi har ett betalningssystem och sen så ger vi också belöningar till folk som ger oss nya kunder. Det kostar sig. De fixa kostnader, det handlar om marknadsföringskostnader och det handlar om personal. Men vi räknar med att bli lönsamma redan under 2020. Och det beror på hur mycket vi hinner skala upp kostnaderna, hur mycket intäkter vi behöver för att bli lönsamma. Men i nuvarande kalkyl så blir vi lönsamma på ungefär 3,5 miljoner månatliga kunder. Det har ju sålts en del nordiska spelföretag. Minecraft, eller firman hette Mojang, såldes ju till Microsoft för 2,5 miljard dollar. Och Supercell, det är finska firman som har gjort Candy Crush, som är det mest säljande mobilspelet. Majoriteten av dem såldes ju till kinesiska Tencent för en värdering på över 10 miljarder dollar. Och King, den svenska firman som finns i London, de har ju byggt Candy Crush, som många tycker om. Såldes till Activision Blizzard, ett annat spelbolag, för 5,8 miljarder dollar. Det här är de bästa casen som jag har tagit förstås på nordiska spelföretag. Intressant här tycker jag är att, som jag har tjatat om detta Minecraft som är nedladdat, det kan inte vara så i all framtid. Minecraft finns idag för Xbox, en sån här plattform man har hemma. Det finns som mobilapp och det finns som datorprogram som man laddar ner. Vad som sägs i industrin är att Xbox kommer att bli streamat på den nya tekniken. Och vi vet ju att Rickard Herlitz, som är den nya Notch, han som är teknikchef Rickard på Minecraft efter att Notch sålde. Rickard vill göra en online-version, men han har inte fått, om han sagt till honom, du har 3 kodplattformar, det räcker. Men hans chef, Xbox-chefen, bestämmer sig för att Xbox ska ha streamat. Då kommer det där nejet snabbt förbytas till att Rickard, när kan du ha Minecraft streamat? Och då vet Rickard att det kan han inte.
för att hans kompisar har ett blockerat patent på det. Likväl, då sa vad jag har berättat är att vi har varit över 35 000 kunder som har gjort 13 000 spel allredan. Vi kan bygga på det här enormt framgångsrika Minecraft-spelet och nå ut snabbt via deras idoler inom den sfären. Och vad jag inte har pratat om det är att våra spelare kan få betalt för att göra spel som lockar till sig nya spelare till oss. Man kan tjäna pengar så bra på att göra datorspel. Det sker ju redan idag med YouTube-världen, men vi vill göra det för spel också. Vi har ett ovanligt starkt team. Vi har en stark styrelse som jag ska nämna håller på att bli ännu starkare. För i och med att vi börjar titta på det här med börsnotering så ser vi också över styrelsen. Och då har jag två stycken styrelseledamöter på väg in som sitter i börsbolag idag. Den ena med enormt stark finansiell kompetens och den andra med datorspelsbolagskompetens. Så att jag kan inte berätta vilka de är för det är färdigt. Vi har vår stämma i november. Då väljer vi in dem. Och sen har vi då, jag har ett patent, alltså godkänt i USA och det expanderas till Kina, Japan och Europa. Och om patentet ska jag nämna också att en av våra ägare, Per Vendin, är patentjurist. Han är den som sköter Spotifys patentportfölj. Och när USA-patentet gick igenom, då investerade Per mer. Så han förstår och uppskattar patenten. Så är det, vi har sagt att vi ska ta in ytterligare 9 miljoner i år i det sista såddkapitalet. Vi har tagit in ungefär 22 miljoner genom de här 4 åren. Och av dessa 9 miljoner så har vi hittills tagit in 4,6 miljoner i år. Vilket gör att det är 4,4 miljoner kvar. Vi har sagt att det vi jobbar mot styrelsen att fatta beslut och ägarna gillar det också. Det är att vi tror att IPO-spåret är det som passar oss bäst. Vi har en IPO-advisor som vi har haft en lång diskussion med. Vi har två ägare som har en väldigt bra relation och haft centrala positioner i en annan IPO-advisor. Så vi ska bestämma oss i oktober för vi går med. Men tanken är att någon gång mellan december och mars så gör vi en pre-IPO och troligen i september sen så gör vi IPO. Och det är så att vi är ambitiösa. Vi vill ta en marknadsposition som jag jämför med Spotify. Så det kommer krävas en slant för att ta den positionen, men det kommer skapa enormt mycket värde också. Så det var det hela. Jag och Fredrik Essén som sitter längst bak i hörnet där borta kommer stå här utanför och svara på frågor om ni har sådana. Det var det hela. Tack så mycket att ni tog er tid och lyssnade. Tack för att du har pratat.